Det här är Marie Serneholt tillsammans med Niklas Hogner. Marie Serneholt slog igenom 1998 med gruppen A-Teens. Efter 6 år med turnéer över hela världen och över 5 miljoner sålda skivor har Marie fortsatt sin karriär som soloartist. Jag tror min styrka i den här tävlingen är att jag faktiskt har dansat och jag har dansat bugg och då är det lite kast och lyft och sådär som man gör. Men jag är på isen är lite svårare, måste jag känna. Är det här sånt som 7-åringarna lär sig? Titta framåt. Eller 4-åringarna, det beror lite på. Niklas, drömmen är väl nu att liksom försöka se så graciös ut som möjligt. Det känns väldigt långt borta för tillfället. Nu så ser jag allt annat än graciös ut. Jag gör av med ljud när jag åker och jag ramlar och jag gör typ allt fel. När Marie först kom på isen så tog hon sig knappt runt banan. Hon höll sig i sargen och var mest ljud. Nu fastnade jag i det. Men man såg ändå att det fanns en fighter inom henne att hon skulle fixa det här. Åh, herre min gud. På isen ser vi Marie Serneholt och Niklas Hogner. I sällskap med Niklas Hogner. Småskär i början, följt av några bubblor här. En bra inledning. Också en slags cirkelpiruett, en av två. Här ser ni parpiruetten som avslutade programmet. Riktigt avancerad, fint med sträckta ben där, Marie. Fredrik ger för det 1,5 poäng, Lotta 1,5, Christer 2,0, Emanuel 1,5, Britta 2,0, 8,5 poäng totalt. Ja, det var lite snålt med poängen tycker jag nästan. Ja. Ni gjorde ju spark nära huvud och allting. Eller hur? Ja. Offra mycket. Ja, men det gjorde ni. Nästan att ni offrade Niklas huvud där. Ja, men det kan ju vara värt. Ja. Tycker du, ja. Skoja bara. Hur känns det nu så här? Och det är så skönt att ha det avklarat. Jag har varit så nervös. Jag har aldrig typ åkt skridskor innan, så att jag är fruktansvärt nöjd att jag ens tagit mig igenom det här programmet. Det ska det vara. Jättebra, Marie. Vi ska se vad ispanelen säger där borta. Gynning? Ja, tack så mycket, Berg. Fredrik, 1,5 poäng. Det är ganska lite. Hur tänkte du? Jag tycker hon, i början är det jättebra, Marie, när du står stilla. Men sen när du väl börjar köra så blir det inte riktigt lika lyckat, va? Att, och det var hårda ord. Ja, men det är väldigt mycket åkning på två fötter. Jag tror hon kan mycket, mycket bättre, bara att hon ska våga. Va? Jag tror hon kan otroligt mycket bättre än så här. Hon litar väldigt mycket på sin partner att han ska göra jobbet för henne. Men jag tror hon kan själv. Det var bra, sista ord. Tack så mycket, ispanelen. Gillar du Marie, då ringer du 099 402 04 eller så smsar du Marie till 72 400. Här har ni dem, Marie och Niklas!
Gud vad fina de är. Jag vet, de är så himla fina. De är jättefina. Gynning, om du skulle säga vilken som var din favoritdel ikväll, vad är det? Alltså min favoritdel på Rafael, det var ju hans typ muskulösa armar, typ hans bringa och du vet, allt det där. Jaha, och även hans ben. Och hans ben också. Ja. Men vad tycker du var bäst med kvällen? Nej, men alltså, kanske inte bäst och roligast, men mest dramatiskt var ju såklart Lars Frölanders vurpa som resulterade i att han bara blödde. Det var ju extremt spännande och hemskt. Det är lite det som är spänning med det här programmet. Mm. Att det kan vara en sån liten vurpa och ändå kan det bli så mycket blod. Ja, för man trodde ju inte att det skulle vara. Nej, men det är jättespännande. Det var mer som en liten tripp och sen kom man tillbaka och hade liksom halva armen. Helt fantastiskt måste jag säga. Hur ska det här gå egentligen? Vi har 9 gånger kvar efter det här. Ja, men det kommer att gå hur bra som helst, tror jag. Ja, det kommer väl göra det. Jag tror att vi samlar ihop oss nu ett litet ögonblick. Både jag och Gynning, det kan behövas att vi gör det ibland. Vi samlar nu. Exakt. Vi ber också för att det här ska gå bra. Ja, det kan vi göra. Det är nämligen så att vi har ett resultat. Det första paret som glider vidare till är Jesper och Alexandra. Jesper och Alexandra alltså. Det andra paret som glider vidare till nästa veckas isdans är Josefin S. och Johan. Det tredje paret som glider vidare till nästa veckas isdans är Marcus och Johanna. Det fjärde paret som glider vidare till nästa veckas isdans är Torgny och Lotta. Det femte paret som glider vidare till nästa veckas isdans är Josefin och Alexander. Det sjätte paret som glider vidare till nästa veckas isdans är Rafael och Cecilia. Det sjunde paret som glider vidare till nästa veckas isdans är Tony och Malin. Det åttonde paret som glider vidare till nästa veckas isdans är Kicken och Åsa! Det nionde paret som glider vidare till nästa veckas isdans är Lars och Gabriel! Det tionde paret som glider vidare till nästa veckas isdans är Marie och Niklas.